Ja, där vajar republiken Jämtlands fana. Eller flagga kanske. Ja, vi är i Östersund. Idag ska vi skjuta på A4. Skytteförenings skjutbana som vi hittar här nere. Vi ska nu skjuta veteraner och damer. Vi har skjutit vapengrupp B på förmiddagen här. Nu går vi in här och ser vilka vi hittar här. Här har vi någon som... Här står de. Gubbar och käringar blandat. Och en kille. Och sen har vi... Många kända ansikten här. Och där sitter Ragnar, egen hög person. Han vill också vara med och hugga lite. Ja, det drar alldeles strax ihop sig till final i vapengrupp B. Och innan dess kan vi runt och titta lite grann här bland vapenhallarna. Här har vi Staffans vapen som har kommit och hälsat på oss idag. Här är vi Carl Olssons Shooting Sports. Och här har vi Safe Air som kan se till att du får behålla hörseln. Ja. Det är ju bra att ha kvar. Och vi har ju en sport där man behöver skydda hörseln. Och här får man då sådana här inlägg som man kan stoppa i öronen som tätar väldigt bra. Och där har vi den nya Valtern som heter GSB 500. Kommer väl att provskjutas vid något lämpligt tillfälle. Så att du har fått en himla fin precision i vapnet. Och här har vi Vapenägarförbundet med Ragge och ja, där till. Sitter en buffer bak här. Jag tänkte att vi kan ja, det gör det. Vi sitter. Här har vi alla resultatlistor från alla tävlingar som är genomförda. Går det bra då? Finalen. Fick alla banan öppnat. Du kan kontrollera vapnen. Johan Albeck. Jajamän. Läke. Sitter på underhållsrummen där. Anders. Det får inte kaliber. Anders. Patrik, två. Ja. Kaliber 32. Ja, jag ser. Axel, Rive, 38 vill jag se. Nummer pipa. Yes. Här har vi Kaliber, 32 vill jag se. Mikael. Nej, nu är det. Inget. Han ser Det var de fem första. Sexan och Göran Wadman. Ja, han var fast. Sjuan, Lennart Solander. Ja. Åttan, Potter Smith. Jajamän. Och
Nian har vi Joe. Ja, under sedan tiden. Tian har vi David. Stämmer det? Ja, han har kommit. Det var en annan. Vi gick här. Både jag och Janne. Ja, det blir dubbelkoll. Ja, och nu skjuts provserien. Nu har vi ettan, Johan Ahlbäck. Tvåan, Patrik Steffens. Trea, Axel Mattsson. Fyra, så går det. Ja, men det här är bara provserien innan finalen, så det gäller ingenting just nu. Och här sitter publiken och kollar in sina klubbkamraters resultat. Och här sitter några funktionärer som ska jobba med att markera strax. Behöver vi lösning eller? Det är bra att klippa hugget. Nu går de fram och sätter i en ny spegel. Ja, då har de flesta skjutit färdigt serien. Vi följer med fram och markerar. Med? Ja. Bara ett. Kryss. 10, 10, 10. 9. 9. Ja. Tekniken var inte med, va? Vi kan göra det efteråt. Tavla 2. Kryss. 9, 9. 8, 8.
44. Ja, bra, 3. 3. 99. 99. 46. Havra 4, 10, 9, 9, 8, 8, 44. Nummer 8. Kryss, kryss. 10, 10. 9, 10, 5, 7, 8, 32. 32. Kryss. 10. 9, 9, 9. Nöjd. 47. 47. Kryss 10. 999. 999. 47. 47. Kryss 10. 99. 99. 6. 6. 44. 44. Havra 3. Kryss. 10, 10. 10, 10. 9, 7. 9, 7. 46. 46. Havra 4. 10. 10. 9. 9. 3 gånger 8. 8, 8, 8. 43. 10. Ja. 9, 9. Kavra 5. 10. 10. 9. 9. 8. 10. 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 9. 8. 7. 8. 7. 43.
Kollar man nu resultaten, mycket talar för att det är Johan här som är segrare, det är ganska säkert, men vem som, vilka som kommer därefter, ja det får vi ju se. Det... Pontus verkar ligga tvåa, sen är det två stycken på Råsare på tredje och fjärde, det är nog särskjutning där sen, men det kan finnas en uppdatering till sen. Nu är det tre stycken på 472. Och två på 71. Två på 71, ja. Det blir särskjutning. Om bronset. Ja, det vart inte slut. Det är några som vill skjuta mer. Bana 3, Axel Martinsson. Bana 9, Jo Furborg. Och på bana 13, Stefan Berntsson. Ni ska skjuta så här om brons. Provserie. Labba. Då är vi inne på särskjutningsserie nummer 1 och då har vi just fått kommandot att ladda. Trea stav. Där hade vi nian. Där var 13.
situationen av vapen. Man kan göra. Skjuts du med. Tavla 3. 10, 10. 9, 8, 8. 45. Skjuts nummer 9. 9, 9, 9. 8, 7. 42. Yep. Det ser ut som det är avgjort. Tavla 13. Kryss 10. 9, 9, 9. 47. Okay. Stefan Berntsson som tar silver. Eller bronset. Bronset. Jag tar gärna silvret också. Nej, ah, jag sa fel bara. Ja, så här ser startlistan ut nu. Damerna först. Jag har tyvärr bara två juniorer med. Veteraner yngre. Veteraner äldre. Jag hälsar samtliga välkomna till det här finalpasset som ska börja 16.30. Jag tänkte vi skulle göra lite upprop först. Jag vill också be samtliga skyttar, funktionärer och publik att säkerställa att ni har telefonerna avstängt. Nu är det finalskjutning så vi är också tacksamma om det inte pågår någon telefontrafik eller något övrigt. Utan vi låter skyttarna göra upp om det här på skjutvallen istället. Och då ska vi skjuta final C-vapen för klassdamer, klassjuniorer, klassveteraner yngre och klassveteraner äldre. Och när det gäller damklass så kommer den att skjutas på bana 1-13. Och där vill vi se på bana 1 Maria Brosled med ett resultat 332 i gruppserien. På bana 2 Erika Bergman. På bana 3 Susanne Svensson. På bana 4, Maria Berngrund på 328, 2 och 3 och 330. Bana 5, Åsa Edvinsson, 326. Bana 6, Lottie Pauls, 323. Bana 7, Mia Roblin, 321. Bana 8, Nina Bjurholm, 319. Bana 9, Maud Rylander, 318. Bana 10, Charlotte Nilsson, 316. Bana 11, Linda Svensson, 316. Bana 12, Theresia Bygler, 316. Och på bana 13, Aura Olander, 316. Sen går bana 14 tom. Bana 15 sen börjar juniorerna. Där har vi Rasmus Järbery på 283. Och Matilda Laserholm på bana 16 på 275. Bana 17 sen går tom. Sen kommer vi till veteraner yngre. Och där har vi på bana 18 David Nordling på 330. Bana 19 Thomas Åned 329. Bana 20 Lennart Selander 329. Bana 21 Lars Dahlström 329. Bana 22 Jan-Erik Holm 329. Bana 23 Hans E. Larsson 328. Bana 24 Göran Lindblad 327. Bana 25, Sven Berglund, 326. Bana 26, Mikael Gustafsson, 326. Bana 7, Leif Järvert, 326. Bana 28, Conny Ström, 326. Bana 29 går tom. Från bana 30 sen kommer veteraner äldre. Och då har vi på bana 30, Kenneth Eriksson, 329. Bana 31, Tore Magnusson, 328. Bana 32, Veit Andersson, 321. Bana 33, Roger Borgström, 316. Bana 34, Erik Persson, 314. Bana 35, Ragnar Skanåker, 312.
Bana 36, Seppo Hakola, 311. Bana 37, Sven-Olof Olofsson, 309. Bana 38, Christer Rättsman, 308. Och bana 39, Hartwig Krieger, 307. Och vi ska då skjuta en provserie och sen tre finalserier. Med detta är banan öppen. För finalserie 1. Ladda. Färdiga. En. Elbe Per. Vad tror du? Proppa, lägg ner vapnet. 43. Max, nummer 2 och sen grön bara, va? Ja, grön. Kryss. 3 gånger 9. 9. 8. 45. 5 minuter. Då räcker det en att repetera. Okay. Kryss. Det är tufft. 3 gånger 9. 9. 8. 8. 45. Ah, ja. Nummer 4. Nummer 4. Kryss. Kryss. 10. 10. 3 gånger 9. 9. 9. Har du med 9? Ska jag stoppa i? Ja, men jag gärna. Tyckte den var ute i kikaren, men... Ja, den är ju tyvärr ute. 40. Så jag hade rätt. Ja, ja. 47 då. Ja. Det var bra för mitt självförtroende. Skjut nummer 5. Skjut nummer 5. 10. 10. 3 gånger 9. 9. 8. 9. 8. 45. Ja, då laddar man för finalserie nummer 2.
Det är helt galet. Ja, hur går det för damerna? Ska du titta på hur det går för veteranerna borta på? Från och med tavla 18. Här har vi en junior. 9, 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
med andra handen. Det är bra. 16. Vi gör det. Ja, det. 9. Kryss. Kryss. 9. 9. 9. 9. 7. 7. 7. 7. 42. 9. 9. 18. 18. Kryss. Kryss. 10. 10. 9. 9. 8. 8. 8. 8. 45. 19. 19. 8. 10. Kryss. Kryss. 10. 10. 10. 10. 9. 9. 9. 9. 48. Bana 20. Bana 20. Kryss. Kryss. 10. 10. 9. 9. 9. 9. 8. 8. 46. För finalserie 3. Lada. Sista serie, en 47. Den som låg närmast honom har 43. Så att det är mycket talar för att det är Thomas som vinner. Kryss. Kryss. 10. 10. 10. 10. 9. 9. 8. 8. 47. Damer äldre så kom bronsplatsen med 453 poäng till Tore Magnusson från Gällivare Pistolklubb. På andra plats med 455 poäng kom Leif Andersson från Gävle Pistolskytteklubb. Och vinnare till lika SM-guldmedaljör på 462 poäng blev Kenneth Eriksson från Sandhems Pistolskytteklubb. Juniorerna, där på andra plats hittar vi Matilda Lasero från Limhamns SKF Pistolsektion på 401 poäng. Och segrat Jule Rasmus Gjelleryd från Tyresö Skytteförening på 412 poäng. När vi kommer då till veteraner yngre så ska vi göra en särskjutning om guldet. Men på bronsplats kom med 468 poäng Göran Lindblad från SJ Pistolklubb Luleå. Vi kommer då ha en särskjutning mellan Thomas Åhned från FHK Borås och Hans E. Larsson på Hudiksvalls Pistolskytteklubb. På damsidan där så har vi då bronsmedaljörskan blev där på 466 poäng Erika Bergman från Örnsköldsvik Pistolklubb. Filmret gick på 467 poäng till Susanne Svensson, Arvika Pistolskytteklubb. Och se
segrare och tillika svensk mästare på 469 poäng blev Maria Erngrön från Karlshamn i Storskyttegrön. Då kommer vi alltså genomföra särskjutning på bana 19 och bana 23. Så vi ber samtliga ha hörselskyddet på. Och så vill jag blöta. Ja, Thomas, han har 45. Och vad har vi? Skytten på 23. Vill ni ta den själv eller? Ja, det är 47 eller 48. Så det är klart. Thomas får silver. Ja, 19. 19. 10. 9. 9. 9. 9. 9. 8. 8. 45. Och bana 23. 23. Kryss. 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 10. 10. Nio. 9. 8. 8. 47. Klart. Och då har vi en svensk mästare som heter? Hans Larsson Hudiksvall. Hans Larsson Hudiksvall. Grattis. Tack. Bana 23, Hans E. Larsson skjuter 47 och således tar guldmedaljen. Vi vill tacka så jättemycket för idag. Ja, vi är inte så högt och stör de som har somnat. Ja. Nu är det dags för dagens prisutdelning. Det har varit en lång och härlig dag, åtminstone för oss arrangörer. Ni kanske har haft mera tråkigt, men vi har haft att göra hela dagen i alla fall. Tackar så mycket för att ni är här och nu överlämnar jag ordet till min kollega. Tack så mycket för det. Vi ska ju ha prisutdelning i massa finaler då naturligtvis. Och som vanligt, Per-Anders Svensson, medaljnestorn, ser efter att det blir rätt medalj till rätt person. Sen har vi från kommunen då, kommunalråd Per Löfstrand, och från som regionpolitiker Roger Bergebo som kommer att hjälpa till att dela ut medaljerna.
Och så är det våran eminente tävlingsledare Marcus då, som kommer att dela ut priserna. Det är jag, om ni undrar vem det är, det är jag. Han som inte har enkelt. Ta av maskeringen. Ja visst. Det blir inte av med, det är så. Vi tänkte då att vi börjar med det viktigaste vi har, nämligen juniorerna. Vi måste ha dem. Så därför så vill vi upp på andra plats. Matilda Laserov från Limhamns SKF pistolsektion. Hon sköt 401 poäng totalt. Rasmus Järberyd från Tyresö skytteförening på 412 poäng. Hipp, hurra! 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 Jag tänkte att vi tar dem något äldre, så vi går på veteraner äldre då. Och där fick vi då på tredje plats med 453 poäng Tore Magnusson från Gällivare pistolklubb. Med 455 poäng kom Veit Andersson från Gävle pistolskytteklubb. Segrade på 462 poäng gjorde Kenneth Eriksson från Sandhems pistolskytteklubb. Det måste vara fotofärg. Peter. Ja. Det menar jag som kan vara i vägen. Och ett fyrfallet blev för medaljörerna. De blev hipp hipp. Hurra! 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 Och sen i två C-vapenveteraner äldre klass så hade vi då en lagtävling och på tredje plats med 570 poäng vill vi ha Lunds pistolklubb, Göran Öberg och Thomas Åkesson. Glöm inte filmen.
Och på andra plats med 591 poäng kom FOK Borås med Hartwig Kryger och Sonny Svensson. Och segrade på 634 poäng gjorde Sandhems pistolskytteklubb Kenneth Eriksson och Christer Björnberg. Allt lugnt här. Jesper och bra så. Ett fyrfaldigt TV för medaljörerna. Då blir det hipp hipp. Hurra! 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 En hel del finaler idag, så att vi har ju tre kvar här. Och då går vi över till veteraner yngre. Och bronsplats där blev på 468 poäng från SJ Pistolklubb Luleå, Göran Lindblad. Särskjutning av första och andra platsen, och andra platsen på 470 poäng gick till Thomas Bånhed från FOK Borås. Och på andra plats med 654 poäng kom FOK Borås med Thomas Åned och Åke Nordin. Ha ha ha.
Ja, det blir bra. Och segare på 656 poäng kom då Rundviks pistolskytteklubb, Conny Ström och David Nordling. Lunds pistolklubb. Svensk mästare blir Johan Ahlbäck, Torna Hällestad pistolskytteklubb. Wow! De sköt med A-vapen dessutom. Det var en annan färg. Med 980 poäng kommer Lunds pistolklubb med Stefan Berntsson, Jesper G. Persson och Anders Hansson. Mm.
Och segrade i lagtävlingen gjorde FOK Borås med 989 poäng. Axel Martinsson, Joel Fruborg och Åke Nordin. Jag Susanne Svensson från Arvika pistolskytteklubb. Med 622 poäng har vi Hudiksvalls pistolskytteklubb, Charlotte Nilsson och Tove Eng. Tack. Tack.
Och på andra plats med 634 poäng har vi Västjämtens pistolskytteklubb med Lotti Paulus och Annika Larsson. Segrare på 637 poäng gjorde Salens pistolklubb, Mia Romlin och Theresia Bygler.